Hej på er och välkomna till dagens mattefilm som handlar om Aria. Och det här är då en fortsättningsfilm på höstterminens arbete. För under höstterminen så tittar vi på hur man beräknar arean av olika geometriska figurer. Och idag så ska vi dels då repetera höstterminens arbete och dessutom titta på några komplexa figurer och hur man kan jobba bakvägen lite grann också. Hur som helst, vi ska börja då med en rektangelsarea. För rektangelsarea då, eller en kvadratsarea, beräknas genom att multiplicera basen med höjden. Alltså basen gånger höjden. Och i rektangeln på bilden så är ju basen som ni ser 3 cm och höjden är 2 cm. Arean är därför 3 cm gånger 2 cm är lika med 6 kvadratcentimeter. Kommer ni ihåg när vi jobbar med area så har vi ju kvadratcentimeter. Vi har en upphöjd 2 där i enheten. Okej, så det var rektangens area. Vi ska titta vidare på en parallelograms area. Och det kanske ni kommer ihåg att den beräknas på samma sätt. För vi kan ju tänka oss att vi klipper av den här triangeln. Vänder på den upp och ner, spegelvänder. Och så kan vi sätta in den här. Då har vi en rektangel på med basen 3 cm och höjden 2 cm. Så även en parallelograms area beräknas genom att multiplicera basen 3 cm. Gånger höjden då 2 cm. Och det är ju som ni kommer ihåg 6 kvadratcentimeter. Så även den här parallelogrammens area är alltså 6 kvadratcentimeter. Vi går vidare till en triangel. Och triangelns area beräknar vi på nästan samma sätt som en rektangel. Men det vi behöver komma ihåg är ju att en triangel är en halv rektangel, eller det kan vara en halv parallelogram också. Men i det här fallet så ser vi att triangelns area är halva rektangelns area. Så arean beräknar vi då genom att multiplicera basen 3 cm gånger höjden då 2 cm. Men vi måste dela i 2. Eftersom triangelns area är halva rektangelns area. Så 3 gånger 2 är alltså 6 kvadratcentimeter. Men vi måste dela i 2. Alltså 3 kvadratcentimeter. Och det blev med på film också. Perfekt. Ja, vi ska också repetera cirkelns area då. Och cirkelns area, som ni förhoppningsvis kommer ihåg, får vi fram genom att multiplicera radien gånger pi. Radien gånger radien gånger pi. Och på mellanstadiet så brukar vi avrunda pi till 3. På högstadiet kommer ni få lära er att jobba med decimaler på ett annat sätt. För pi är ju en irrationell konstant som har ett oändligt antal decimaler. Men på mellanstadiet så avrundar vi till 3. Så arean av den här cirkeln får vi fram genom att ta 5 cm, alltså radien, och vi multiplicerar med radien 5 cm gånger 3 då. 5 gånger 5 är 25. 25 gånger 3 75. Så arean av cirkeln är alltså 75 kvadratcentimeter. 75 kvadratcentimeter. Ska vi uttrycka det exakt så är det ju egentligen 25 pi. Alltså 5 gånger 5 gånger pi. 25 pi kvadratcentimeter. Men det kommer ni prata mer om på högstadiet. Okidoki. Vi ska titta här på en komplex sammansatt figurs area.
Ni ser ju på bilden här en geometrisk figur som är sammansatt av olika figurer. Och för att beräkna hela figurens area så kan vi, det kan man göra på lite olika sätt. Men jag väljer här nu att så att säga dela in den i en rektangel, en kvadrat och en triangel. Och så kan jag beräkna arean av respektive del och sen då på slutet lägga ihop den. Så den här rektangeln är ju då alltså, den här rektangelns area är ju då 5 gånger 2, basen gånger höjden. Så 5 cm gånger 2 cm. Den rektangelns area är ju alltså 10 kvadratcentimeter. Men vi måste ju fortsätta här. Här har vi en kvadrat som har sidan 2 cm. Så kvadratens area är alltså 2 cm gånger 2 cm. Alltså 4 kvadratcentimeter. Och till slut så har vi då en triangel. Där basen är 2 cm. Och ni ser 2, 2. Då måste den här höjden också vara 2 cm för att hela den här sidan ska vara 6 cm. Så triangelns area, ni ser ju att den är halva den här kvadraten. Så det är alltså 2 cm gånger 2 cm delat i 2. 2 gånger 2 är 4 delat i 2, alltså 2 kvadratcentimeter. Så hela figurens area är alltså 10 kvadratcentimeter plus 4 kvadratcentimeter plus 2 kvadratcentimeter är lika med 16 kvadratcentimeter då. Ja. Vi ska titta på en liten annan typ av uppgift också. Ska se om det var inte med. Då gör vi sådär. En rektangel har arean 15 kvadratcentimeter. Basen i den här rektangeln är 5 cm. Vi ska då ta reda på vad höjden är. Och hur får vi fram höjden då? Ja, vi behöver ju påminna oss om det här sambandet mellan multiplikation och division. Och det har vi ju pratat om tidigare. Vi vet att vi får fram en rektangels area genom att multiplicera basen med höjden. Så basen gånger för höjden är lika med arean då. Så vi har alltså en faktor här på 5 cm som har multiplicerats med någonting, en okänd faktor, för att då få produkten 15 kvadratcentimeter, alltså arean då. Och vad är det vi behöver multiplicera med 5 då för att komma till 15? Jo, det är ju naturligtvis 3. Vi kan ju göra det till exempel genom att tänka då 15 kvadratcentimeter delat i 5 cm. 15 delat i 5 är ju 3, så höjden måste då vara 3 cm. Man kan ju också kontrollera det genom att tänka då 5 cm ska multipliceras med någonting för att det ska bli 15 kvadratcentimeter. Vad är det vi måste sätta in här? Vad är det för okänd faktor? Jo, det är 3 cm. Eftersom vi vet att 5 gånger 3 är 15. Så höjden är alltså 3 cm i den här rektangeln. Ett sista exempel. En cirkel har arean 75 kvadratcentimeter. Vi ska då beräkna radien. Och för att kunna lösa den här uppgiften då så behöver vi tänka på hur arean av en cirkel beräknas. Det är ju alltså radien gånger pi. Och vi avrundar pi till 3 här. Så radien gånger pi, det ska alltså ge en area på 75 kvadratcentimeter. Så vi kan jobba lite baklänges här då så att säga. Om radien gånger 3 är lika med 75. Så måste vi få fram. Så måste radien gånger radien
vara lika med 75 delat i 3. Eftersom radien gånger 3 är lika med 75, då måste radien vara 75 delat i 3. Alltså 25. Vi kan... Jag har ju 75 kvadratcentimeter, så... radien ska alltså vara 25 kvadratcentimeter. Och hur får vi fram det då? Radien gånger radien. Alltså någonting multiplicerat med sig själv ska bli 25. Vad är det vi multiplicerar med sig själv för att få 25? Är det, man kan naturligtvis prova sig fram. 1 gånger 1, det är 1. 2 gånger 2, 4. 3 gånger 3, 9. 4 gånger 4, 16. Och 5 gånger 5, 25. Vi har ju pratat lite grann om de här kvadrattalen. Och även då, jag ska skriva det här först, att 5 gånger 5 är lika med 25. Så radien måste vara 5 centimeter alltså. Vi har ju också pratat lite snabbt om det här med roten ur. Roten ur 25 är lika med 5. För att ta fram sidorna, om man så vill då, i en kvadrat, så kan man tänka roten ur 25 är lika med 5. Alltså 5 gånger 5 är 25. Men det kommer ni också jobba mer med på högstadiet. Hur som helst, det var vad vi hade på att bjuda på idag. Vi ses igen i skolan. Ha det bra. Hej!